En elektriker tar 350 kronor för ett hembesök plus 250 kronor för varje timme som arbetet tar. Sätt den totala kostnaden till y kronor och arbetstiden till x timmar. Vad blir kostnaden y om arbetstiden x är 4 timmar? Så då vet jag att jag har 350 kronor som en fast avgift. Så då får jag 350 plus arbetet tar 4 timmar och varje timme kostar 250. Så det blir 4 multiplicerat med 250. Så det är 350 plus 4 gånger 250, det är 1000. Så det här är 1350 kronor. Så svar, det kostar 1350 kronor.